är det fredag igen. Vi är på rull. Äntligen. Vi är ner till Nynäs. Ska se hur det är. Även fast man bor i Stockholm så är man ju inte där. Jag har väl varit där någon gång. Men inte sen. Det är lite halvtråkigt väder bara. Nu ska vi vara lite så hela helgen. Nästa skönare var ju husbilen. Precis. Men det var ju Pokémon. Ditt uppdrag på Pokémon. Går in i någon ny... nu när det är ny månad så blir det vart en ny grej. Och nya gubbar. Ja, jag fick en ny gubbe 10 km tjejk idag. Ja. Kläcktes. Får vi se vad vi hittar på. Då är vi i Nynäs någonstans. Och se, det ska finnas en ställplats lite längre bort här. Vi ser Ockelängsvattnet. Den har en massa parkeringar längst. Parkera också. Det var nog utsikt eller djur eller något. Jag vet inte. Det var inte pokegym, fast det fanns det också. Hon fick jag den gubben som jag råkade kasta förut. Ja, vad bra. Jag fick inte den som du hade fått. Ja, kläckte ut det. Var det enkel riktigt på den här vägen? Det känns ju lite som att det borde vara det, för den är jättesmal. Det var inte bredare i Kroatien när vi åkte till under Vattenfallen. Nej, så är det. Fan, värsta vägen då. Ja, det var fan. Läbbig. Tack, Jolie. Jag lutar lite mycket. Mm. Vi hör in som den andra saltplatsen ska vara någonstans. Ja, det är väl den där skiten.
Ude. Det var enkelriktat som jag trodde. Måste vi åka runt? Ja, måste vi åka ända runt, endast runt. Oj. Ja. Men jag fattar inte riktigt vart. Enligt den där så skulle det ju vara så. Kanske var längre upp. Då hittade vi en parkering här vid vattnet. Innan vi kom på den här vägen som var... den vägen var ju där. Så man började där. Och då, den var ju enkelriktad, så härifrån kan man åka tillbaka. Men vi köpte också en varsin pizza. Så det blir middagen idag. Mm, verkligen. Så får vi gå... Det fanns ett gym här, pokégym här i alla fall, så det var ju bra. Men det var... Alltid något. Precis, ställplatsen som vi tänkte, den var stängd för säsongen. Det var en båtförvaring nu på vintern. Så, och på det andra stället var det också lite öde, men det var ju det är det här också. Men det var bostäder där uppe. Mm. Då är det ju någon som har en skrika. Ja, precis. Så det är bra. Det har ju startat en ny grej här nu. Vad sa vi? Nu är det 3 månader. Mm. Så det är då så att det är finns en ticket som kostar 129 kronor. Som heter Wonder Ticket Basic. Och då är det att man det är olika grejer, så varje månad så blir det en ny grej. Part 1 och part 2 och part 3 och så vidare. Så part 1 har vi 93 dagar på oss att klara. Och vad var första grejen? Jag har inte köpt den än. Make 30 nice throws, catch 30 Pokémon och spin 30 Pokéstops. Så, men det kan vara en rolig grej att ha och göra. Vi kör på den. Yeah. Du var ju redan köpt. Ja, men det blir ju du också ska köpa. Jaha. Vilka tycker som pizza? Jo, men vad fan, det stod ju köp en pizza. Köp 2 pizzor, betala för en. Och så blir det 240 kronor. Jo, men det var ju fram till 17 och vi var där 17. Nej. Det var luncherbjudande. Pizza med dricka 65 kronor. Mm-hmm. Sen var det marscherbjudande. Köp 2 pizzor, betala för en. Mm-hmm. Men luncherbjudande slutade. 17, ja. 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 Men det var ju 2 olika skyltar. Mm-hmm. Det var ju därför jag frågade. Mm. Men, vi fick ju 2 stycken ja, drickor. Ja. Men det vill jag ju inte ens ha. Då har vi... Bilar full med dryck. Då har vi i alla fall. Sen är ju den här... Jag har Sille dricka imorgon. Ja, precis. Sen har ju den här World of Wonders. Den är ju en time. Så den måste du göra klart inom 105 dagar och en timme. Och klima rewarden. För annars försvinner den. Det är inte som de här special research-grejen. För det har ju också kommit en ny idag. Så de håller ju hur länge som helst. Men de här eventen... Time eventen, de håller bara under den här perioden. Så först 30 nice throws, catch 30 pokisar och spin 30 pokestop till att börja med. Då kör vi! Kör vi! Då är det lördag. Kittenbergen. Morgon. Vi tar vägen runt nu när det var dag också och kikar. Det gick bra att sova där. Och några skumma bilar som stod där ett tag, men de försvann sen. Så nu ska vi åka och... åka till Oxelösund, snackade vi om. Oh, I don't know.
Norr jättefint på Stockholm. Mm. Det är inte blåsen. Mm, det blåste en del idag. Det lär ju vara svårt att hitta p-plats här på sommartid. Sen var det ju någon som hade kommit på termostaten också. Så vi vaknade en natt där det var 33 grader. Ja, det var helt jävla sjukt. Fan vad det var varmt. Det var faktiskt inte så jätteroligt. Jag vet bara att termen funkar. Ja, precis. Men det var lite för mycket värme. Jag sitter ju precis där man går upp. Där nere. Jag kan visa det sen. Så det är lätt att komma åt. Då har vi kommit till Oxelösund. Vi har parkerat här på en ställplats vid marinan. Femöre marina. Och det fanns två gym och ett pokestopp. Och så fanns det pokestopp här ute. Så det är nice. Sen har vi hämtat upp min brorsdotter Celine. Så vi har varit och handlat sushi som det blir ikväll. Så det blir schysst. Ska vi gå runt och kika lite sen. Se hur det ser ut här. Det blir nice. Där har vi husbilen. Platsen. Blåsigt idag. Silla och Emil matar en svan. Med lite Skogaholms limpa. Tyckte han det var gott. Ja, det är någon utsiktsgrej. Kallt i dag. Ja, det var lite blåsigt. Betalningen här var 175 kronor och 75 med el. Man skulle betala i restaurangen, men den var stängd. Så vi får se om det kommer en hamngubbe och tar betalt. Morsan har stickat en ny mössa till. Kango-mössa. Eller virkat. Hon stickar inte en virk. Jag håller på med det här uppdraget också. Emil är klar med första. Jag ska göra 9 nice throws till och fånga en till Pokémon. Och sen vart jag klar med den här. Vi ska se vad vi kom då. Då får vi fick en poil. Poipool. Och en specialboll var det. Kutcho. Nej, gjorde du av med din megaboll? Nej. New in pocket dick. Det har varit inte ens en wand. Jag ser. Ja. Ska se vad nästa stegen är då. Complete 7 field reshot. Explore 10 km. Make 20 nice trucks. Den är jag klar med också. Är du? Ja. Uh-huh. Ner. Bråttom, bråttom, bråttom. Ja, det är tur att vi ska ta en liten promenad då. Se vart vi hamnar. Husbilen. Ja, till slut, ja. Hoppas det inte är så isigt. Gegget. Fångar den. Värsta hålet igen. Emil. Så att du inte trampar och snubblar. Då var jag klar med första där. På time research. För Emil tog det några minuter. Det tog väl några minuter innan du fick upp det nya uppdraget på time research. Ja. Vi får se vad det blir. Så länge. Ja, typ. Ja. Vi får se om den, när den öppnar så uppdateras. Fem öre huvud. Fem öre fortet.
Vi står ju här. Så nu är vi väl här. Nu ska vi ut och kika här. Andra meter. Kommer du orka det? Ja. Nu hade mitt part 2 av 3 kommit upp. Hatch 5 ägg, 20 great throws, catch 30 Pokémon weather boost. Oh, som har satt på 10 km check. Har gått 3 av 10. Så vi måste gå 7 km idag. Vi går bort och kikar på det här i alla fall, så får vi se. Militärbunk. Och här också. Skyddsrum. Låter här. Ja. Jag vet. Och där också. Militärrum. Jag ser skorstenen. Men det är väl hela den. Jag tror att hela den här, det här är väl hela den här udden är väl militärt. Eller var förut i alla fall. Eftersom vi ska till ett fort. Då bör det ju vara militärt som har varit här. Ska vi på skylten? Jag vet inte, jag ser inte så långt. Vi får komma fram och kolla. Toalett. Vad står det här då? Väderskydd. Detta väderskydd kommer från värnkanon vid Ljungholmen. Värnkanonen på Ljungholmen fanns på plats från 1970. Där kan ni gå in om ni fryser. Till kanon? Ja. Ja. Där har vi en kanon med väderskydd. Eller som här in. Du måste ju ta. Vad ska du göra? Får man göra så här? Oui. Satt man där inne då? Ja, det måste man ju ha gjort. Ja. Och utsikt. Man kunde se. Nu kommer man in. Det är roligt. Nej. Troligen har den ju gått och snurrat på. Så den har ju inte stått här. Nej, precis. Den är ju att den på en bunker. Ja, så de har byggt. Ja, men precis. Ja. Så att militären har varit under jord någonstans. Det borde väl stå på den här skylten kanske. Som ett led i egenförsvaret av 5-öre-batteriet. Batteriet? Står det så? 5-öre-fortet ingick så kallade skenmål i krigsorganisationen. 2 skenpjäser och en skenrad. Det här var en skenmanöver. Avsikten med dessa var att lura en angripare att anfalla skenmålet istället för de skarpa målen. Skenpjäsen skulle ställas så att det syntes från havet, medan den skarpa pjäserna skulle kamoufleras maximalt. Skenradan var placerad synlig vid fyrvaktarbostaden, medan den skarpa radan skulle användas innanför väderskyddet och kamouflerade med nät. Ja. Så den har bara stått så här. Ja. Som ett en skenmanöver liksom. En sportlåda. Avståndsmätare. Transportlåda med avståndsmätare. Vad har vi där? Sjömålsrobot. Ja. En Saab. I tjänst 66, ur tjänst 95. Ja, de har ju konkat.
radarsökande. Massa så här på. Stridsvagnshinder. Är det hinder för stridsvagnar eller? Ja. Maffiga. I sten. Så att de inte skulle ta sig fram. Kan vi lägga en gub i gymmet också. Vad var det där uppe då? Förmodligen inte. Är det någon bunker eller någon skit? För när? Där fick man ju gräva när man gjorde lumpen. Ah. Vilket jävla helvete det var. Var det? Ja, jättejobbigt. Ja. Då står man där i och så tittar ut. Ja. Förråd, eller förbud mot tilltag. Jag läste förråd. Ja? Jag läste förråd, men det stod förbud. Ja. Och här har vi en kanon. Den har hänglås också. Vad sa du? Och där är en sån som man också kan sitta och kolla, eller stå och kolla. Nej, men jag tror man gick ner här till kanonen. Jaha, kanon. För att komma dit. Förmodligen. 25 skott per minut. Räckvidd minst 3 kilometer, max 13 kilometer. Pjäsen är dimensionerad för att tåla en kärnvapenattack. Hallå! Ja. Vad pilarna betyder? Mm. Jag vet inte. Att den gick och justerade kanske? Eller? Ja, att den går att snurra på. Mm. Så den är inte fast. Vad är det där? Ja, att man kan snurra runt den och lägga den ner när man inte använder den kanske. Så den inte blåser in i pipan. Mm, nu var det lås på den. Ja, det var en bänk där också. Jag vet inte, sticker de upp huvudena där och ser ut som dykare. Nej, jag ser ut som minioner. Minioner. Säger de titti. Radarstation. Spaning och målangivning. Radarns räckvidd 6 mil. Ja. Nynäs, halvvägs till Gotland och Valdemarsvik. Ja. Där gick man väl in. Det är flera sådana där. Som man kan stå i. Mm.
där nere är fyrvaktarbodstaden. Ja. Vi kan se om vi hittar vägen och går runt. Det är väl bara följa den där orangea inte? Va? Det är väl bara följa den där orangea? Tur vi har Pokémon. Hitta vägen. Och är den här bakåtvänd nu? Alltså nere med kanonen så? Neråt, ja. Så den har gått i vila så länge. Kommer NATO och vill ha den här. Ja. Jag stod inte så mycket där. Ja, där nu. Och hålla koll. Det är en grop i kvällen. Ja, typ. Men var ingen kanon kvar. Kanon, kanon. Mm. Nu är vi ute. Ja, nu går vi inte på en stig igen i Pokémon. Vi kanske skulle ha gått igenom stigen. Femte pjäs. Mest stationstornet med lasermätstation. Men det kan vi ju gå vänster. Så kommer vi dit också. Nej, du kan ju gå runt där sen. Va? Du kan ju gå runt där sen. Där är väl huset som var vi förut. Står det där då? Tallar. Hällmark med tallar. Går jag bara inte? Mätstationstorn. Laseravståndsmätare som ersättning. Gjorde de om det till 1975. Är det betong eller? Nej, det är frigolit. Okej. Ja, men jag tänkte så väl. Laser och betong kanske, för att det är väl radar kanske. För radartorn har väl inte gjort i betong, va? Lapis. Nej, det är inte Minecraft. Då var vi tillbaks där vi började någonstans. Vid stigen. Här blåser det mer än vad det gjorde på andra sidan, så sagt. Så det är lite skönt nu när man har gått. Blivit lite varm. Ja, men det var en kul. Trevlig. Ja, trevlig liten runda. Rekommenderas inte om man har svårt att gå. Eller med barnvagn eller rullator.
vi hade bunken och det. Sen kan man ju gå runt slinga där också. Vi har gått runt. Det var bara att följa de här orangea trädmarkeringen. Det var en till sån där. Gräv. Bättre. Ståvärn. Så de här orangea. Nej, kan jag rekommendera. Ta ett besök hit. Det är trevligt. Det är nog fint på sommar. Jag vet inte hur många gånger du har sagt det på alla våra turer nu när vi har åkt. När det inte är sommar. Det var som i Nynäs också. Det här är nog trevligt på sommaren. Ja. Ja, men det betyder inte att det inte har varit trevligt. Men det är nog trevligare. Ja. Sur. Om det är 20 grader och moln. Ja. Inte stekande sol. Se. Vi kan hitta toaletterna då. Usch, WC och dusch. Och papper fanns det också. Snyggt. Nu kommer solen. 50 sekunder har de tappat sen. Och det är Vasalopp. Brukar vi köra, kolla på uppekläppen, men i år var det Oxelösund. Jag ska bara rulla hemåt så småningom. Vilken härlig dag. Det är härligt när vårvinden. Nice. Gå bort på toa, sen ska jag leta. Se om vi kan hitta vart vi tömmer latrinen. Som har vatten där. Och så var det sopor och grejer. Men frågan är latrinsömningen kanske är. Där borta. Nu kommer inte hitta den här vid toan och duschen och det. Kommer Emil in också. Ja. Vi gick förbi där huset igår och vi misstänker att det är för latrintömningen. Ja, det var det. Så det är en liten 200 meter. Där husbilar står så vi åker förbi här. Innan vi åker så kan vi tömma toan också. Så det var ju skönt. Blåser fortfarande kallt idag. Men det är ju... klart på Vasaloppet, sen ska vi rulla och lämna Sille och sen så rullar vi hem. Sen har vi tagit ledigt torsdag måndag så ska vi upp till Kläppen. Det har varit plusgrader nu, så ser det nu på Vasaloppet också. Det är bara slask, vi får se hur bra åkning det blir, men det skulle vara strålande sol hela helgen. Så det är skönt. Få lite ny energi. Mycket på jobbet. Det kommer att vara mycket. Närmaste veckorna. Det blir bra. Jävlar vad rätt jag var. Se om vågen är igång. Se hur fan mycket vi väger. Flera personer har förts till sjukhus efter att ett butikstak. Nej. Men vad konstigt. Om den lyser då borde den ju vara igång. Eller?
ibland så brukar vara 0-0-0. Är det då de kanske igång? Så kan det ju vara. Det är lite synd. Det skulle vara kul att veta hur mycket vi väger. Liksom, ja. Så man har lite koll på det. Nu ska det ju inte vara något problem, men ändå. Det är ändå intressant att veta. 700 kilo på fort. Ja, jo, vatten. Det är väl med oss också? Ja, så är det. Och sen är det ju vatten, gråvatten. Ja, det också. Men det ska ju finnas någon utanför Uppsala. Ja, det är ju en likadan. Ja, den kanske också är precis. Så vi får väl se om vi åker förbi där fler kommer. Annars så vet jag inte att det är väl bara besiktningen typ som man kan åka in på i så fall. Men det gör man ju bara när man ska besikta det, så det finns ju inget särskilt. Jag har fan att de bara kan väga en axel. För släpen. Att släp kunde de ju väga, men ja, då mätte de ju bara på axeln liksom. Så måste vi kunna väga en hel bil, ja, om det ska läggas om. Ja. Kanske. Jag vet inte. Skriv i kommentaren om ni har lite koll, eller om ni vet någonstans där man kan väga bilen i Stockholmsområdet helst. Så man åker in på soptippen. Och de? Som Hagbytippen, när lastbilarna åker in och ska lasta av, då åker de in och så vägs de ju före och efter. Mm. Får man göra det? Troligtvis inte. Nej. Vi får kolla. Då får vi säga att man ska kasta dem. Lassar man en ölburk? Ja, precis. Lassa hela husbilen för att skriva. Ja. Vi är snart hemma. Så vi har... Vill inte. Nej. Och nästa helg drar vi till Kläppen. Det var en bra helg. Ja. Det var fint både i Nynäs och i Oxelösund. Oxelösund var väldigt trevligt att gå runt där. Lite synd att det var så mycket industrier. Ja. Så att jag tror nog att den andra ställplatsen, gratisplatsen, där det inte fanns, där fanns det ingen toa. Men är det bara du och jag som åker iväg då? Ja, men precis. Då är det inget problem. Nu hade vi ju Silvia till oss, så då tar vi ett tag. Så vi har möjlighet till toalett i alla fall. Men ja, vi får väl tacka för den här helgen och att ni har följt med oss. Lämna gärna en kommentar och prenumerera, och så får vi se när det blir nästa gång vi hittar på en video. Vad vi gör då. Du sa ju det. Ja, förmodligen Kläppen. Ja, men jag vet inte, det kanske inte blir någonting som vi filmar. Det, så är det ju. Det kan ju bli en, inte någon film av det ändå, även fast vi åker upp till Kläppen. Ni får ha det så bra. Hej då! Hej!